I det här fallet så är frågan hur långt kan det vara mellan Alvestad och Högstad? Och då ser jag två stycken vägskyltar som pekar åt samma håll. Så om jag startar vid en punkt här och här har jag två stycken vägskyltar där det står 1 kilometer på. 1 kilometer på. Så åker jag längs den så kommer jag till min första stad. Jag kan låta det vara Alvestad. Alvestad. Och så fortsätter jag åka efter samma väg. Och så sen kommer jag fram då till Högstad. Sådär. Och frågan är hur långt är avståndet mellan de här två orterna då? Och då kan man ju tycka att ja men, om vägskyltarna båda visar 1 kilometer så borde ju de här två städerna befinna sig på samma plats. Men då är det så att de här avstånden som står på vägskylten, de är avrundade. Och hur kan man avrunda då till 1 kilometer? Ja, om vi tittar på antalet meter så 500 meter, det går att avrunda till 1 kilometer. Och övre gräns då har vi ju 1499 meter. Om jag ska avrunda 1499 meter till antalet kilometer så tittar vi på den här. Kilometer betyder ju tusentals meter. Då tittar jag på tusentalssiffran som är en etta. Så tittar jag på siffran som är direkt till höger som är en fyra. Som betyder, aha, den här ska inte avrundas när jag avrundar till kilometer. Alltså det här är en etta. Eller den ska inte höjas rättare sagt när jag ska avrunda. Så det här är också 1 kilometer. Så därför så skulle det ju kunna vara så att efter 500 meter så kommer jag till Alvestad. Och så sen efter 1499 meter så kommer jag till Högstad. Och skillnaden här då blir då 999 meter. Så att avståndet kan vara 999 meter. Om jag avrundar det till jämna kilometer så kan den skillnaden i sträcka vara 1 kilometer. Men finns det ytterligare alternativ som gör att avståndet mellan de här två städerna är ännu större? Ja, det jag har antagit det är ju att jag färdas efter samma väg för att komma till Alvestad och till Högstad. Men det skulle ju kunna vara så att jag kommer och kör min bil och så sen så har jag en avtagsväg. Så här så står de här båda skyltarna som säger 1 kilometer, 1 kilometer. Men precis när jag svängt av så kommer ena vägen att svänga iväg till vänster. Så här har jag Alvestad. Och åt andra hållet så åker jag till Högstad. Så. Och då är frågan hur lång kan skillnaden vara mellan orterna nu? Ja, om det är 1 kilometer åt det hållet då och 1 kilometer åt det hållet då, så får vi tänka på att de här sträckorna kan vara avrundade på samma sätt som det här. Och den längsta sträckan som jag kan avrunda till kilometer är ju 499,999999 meter. Så vi skriver här då 1499 meter. Åt andra hållet blir det likadant. Sådär. Så avståndet därifrån till dit är 1499 meter. Avståndet därifrån till dit är 1499 meter. Så därför kan skillnaden i vägsträckan mellan Alvestad och Högstad faktiskt vara så mycket som
ungefär lika med 3 kilometer. Så den största största avståndet mellan orterna kan vara 3 kilometer. Så det kan faktiskt vara ett ganska stort avstånd mellan två orter, även om att vägskyltarna visar samma siffra.